Jenny Westfeldt heter jag och jag är biträdande museichef här på Gotlands museum och jag bor på Gotland. Vad skulle du vilja bevara på ett museum i framtiden? Alltså vilka föremål? Oj, det är en svår fråga eftersom hela tiden så fyller vi på med nya föremål och hur vi ska välja vad som är viktigast att bevara eller inte, det är, ja. Men om man får liksom ha en personlig favorit eller så här, så tycker jag nog att skelett är ganska spännande, för vi kan också få veta väldigt mycket om hur människorna levde och hur, vad de åt och sådär. Så det tycker jag är ett spännande föremål med tanke på att, vad det kan berätta. Vad skulle du vilja se på framtida museum? Alltså, vad vill du se för föremål i framtiden? Jag vill nog se liksom en blandning av föremål och ganska mycket föremål, gillar jag. Det är ju det som är museernas styrka, kan man säga, att vi har originalföremålen. Så det tycker jag är viktigt att vi fortsätter att visa. Så att jag skulle nog kanske inte vilja säga något specifikt, utan att vi får fortsätta att se mycket föremål av olika slag. Tycker du att man ska få prova på mer grejer som fanns förr i tiden, nu senare? Absolut, och kanske prova på olika sätt. Man vet ju det, eller vi vet ju det, att man lär sig ju liksom inte bara genom att läsa eller lyssna på någon annan, utan att det här med att göra själv är ju en väldigt viktig del i inlärningsprocessen också, och att få prova på kanske hur tungt någonting var eller vad det nu skulle kunna vara. Så det tycker jag är en viktig del som vi har att jobba med mer än vad vi kanske gör idag. Okej, tack så jättemycket. Tack.